Ja, så är du med. Don't call my name, don't call my name. Alejandro. Alejandro. Torisk. Megapol. 85 000 kostar en sån där Segway. Så någon kan få köpa ut på den där också. Vi har lagt en stenklump här. Åh oh, nej. Bara skyldig 80 loppen nu. Det jobbar gratis i 2 år. Över till Madrén Kielman. Stenklumpen. Den här är... 2,6. Ja, det är bara ringa Aftonbladet. Och